Klimatförändringen påverkar undervattensarter och livsmiljöer på flera sätt. Här fokuserar vi på framtiden för den marina miljön i centrala Bottniska viken. Några av de arter som finns här idag kanske vi inte ser i framtiden, eftersom att deras levnadsförhållanden kan förändras på grund av klimatförändringen. Våra resultat, baserat på klimatscenarier, visar att medelvattentemperaturen under sommaren kan stiga med 3 grader under de kommande 100 åren. Kallvattenfiskar såsom lax och sik kan ha svårare att hantera dessa nya förhållanden. Istället kan förhållandena vara mer fördelaktiga för varmvattenfiskar såsom abborre och gädda. Klimatförändringen kan också orsaka lägre salthalt i vattnet. Detta är dåliga nyheter för marina arter såsom blåstång och blåmussla som behöver saltare vatten för att överleva. Sötvattenarter såsom nateväxter och mörtfiskar trivs bättre i lägre salthalt. I framtiden kommer vi också få mindre och tunnare istäcke. Resultaten förutspår att istjockleken i Bottniska viken kommer att minska med 87% under de kommande 100 åren. Detta orsakar problem, till exempel för Östersjövikaren som föder sina ungar i snögrottor på isen. Förändringar i vattentemperatur, salthalt och istäcke är bara några exempel på vad havets invånare kan utsättas för de närmaste 100 åren.